Här 10 000 åskådare denna fredagkväll och på något sätt får man väl säga, även om vi inte kan prata om måste-matcher så här tidigt på säsongen, så Jens Fjällström, mer viktig match för Djurgården än för Kalmar. Ja, det tycker jag man kan säga. Kalmar fick en trepoängare på guldfågeln här senast mot Åtvidaberg. Det har stärkt dem, gett dem lugn. Precis det lugnet behöver egentligen Djurgården. Man har satt, tycker jag, ett försvarsspel som har funkat okej. Okay, men jag tycker framförallt anfallsspelet återstår en hel del innan det ser bra ut. Och det förklaras rätt mycket av att du har 6-7 elftedelar till så är det nya spelare. Mm. Det här är den fjärde omgången som är spridd över en hel radda dagar här. Färdigt först på tisdag och ni ser de stora numren i omgången är på måndag den 20 april klockan 6:05. Malmö mot Hammarby följt av på tisdag Elfsborg mot AIK. Det är toppmatcher det, och det ser ni i tabellen här. För det är nämligen Elfsborg, Malmö, AIK och Hammarby som ligger 1, 2, 3, 4. Alla på 7 poäng just nu. Kalmar på en 10:e plats med 4 poäng. Ganska så målsnålt hittills. Djurgården lite mer målrikt, men bara en enda poäng har de skrapat ihop. Och för Djurgårdens del så är det tre namn som inte kan vara med i den här matchen. Alexander Falceta saknas efter att ha utgått skadad framsida lår senast. Martin Broberg är också borta och Javo. Det är ännu mer unga spelare som då får lite ansvar på sina axlar. Ja, det blir det. Här har vi Djurgårdens startelva och där kan vi notera Kevin Walker in från start tillsammans med Jesper Karlström centralt på mittfältet för Djurgården. Och så Sebastian Andersson, före detta Kalmar FF, som startar på topp tillsammans med Sam Johnson. 4-4-2 aviserar Pelle Olsson den här gången. Ja, det gör han. Det var 4-3-1-2 när man mötte Hammarby. Där är det intressant tycker jag att se. Framförallt Sam Johnson som har gjort det väldigt bra i säsongsinledningen. Även Jesper Karlström centralt mittfält ihop med Kevin Walker ska bli se. Intressant att se vad de klarar av att återkomma. Kerim Emrabti är en spelare som fått en hel del beröm här i inledningen. Ja, det finns en snabbhet hos honom. Det finns väldigt kvicka fötter. Just det här drivet med bollen tycker jag är jättespännande. Det är en ung spelare. Ännu har det inte blivit massa poäng fullt ut. Men jag tror att det finns en väldigt spännande utvecklingspotential. Och det ska bli jättekul att följa Emrabti. Och vi frågade Kerim Emrabti hur han tycker själv att det har gått i inledningen av den allsvenska sessionen. Jag tycker faktiskt att det har gått riktigt bra. Fick spela från start de här två senaste matcherna, men fick hoppa in första matchen väldigt tidigt också. Kom in i det väldigt snabbt. Och nu de här senaste matcherna har jag verkligen bara gjort min grej och visat vem jag är som fotbollsspelare. Men det är fortfarande lite mål som gäller och lite poäng, så ska jag visa vem jag är som fotbollsspelare också. Hur ska du komma dit? Men det handlar om att vara noggrann också. Det handlar om att träna varje dag. Och det gör man ju varje dag också nu. Eftersom det är mitt jobb som sagt. Och jag vill ju bli bättre för varje dag som går. Och nu gäller det bara att få dit det där och vara ännu effektivare. Så får vi med oss poängen. Ja, skönt självförtroende där på Kerim Emrabti i Djurgården, ny från Sirius. Vad det gäller Kalmar FF som alltså tog 3 poäng senast, så är det också ett par spelare som saknas. Mest notabelt kanske Rasmus Elm fortsatt med sina magproblem. Stefan Larsson Papadiouf och också nu på uppvärmningen Filip Sarspekidis kan inte vara med på grund av ljumskproblem. Så här mönstrar Peter Svärd sitt Kalmar FF den här aftonen. Notera då att det är dubbelt Elm på topp i någonting som vi väl kallar 4-4-1-1, ungefär i alla fall. Ja, skulle man kunna göra. Kan man tänka mig att Svärd gärna vill vrida det till en 4-3-3 där Romario och Ring på varsin kant blir ganska så offensiva spelare. Ismael, jätteduktig central mittfältare som jag tror kommer att passa riktigt bra här på konstgräset dessutom. Mm. När det gäller Kalmar, man kommer inte riktigt från Viktor Elm. Nej, jag skulle vilja säga både David och Viktor Elm. 2 mål senast naturligtvis. Just att ha dem upp på topp, det erbjuder ett enklare alternativ att spela lite gärna längre. Ofta blir det diagonalt och de är väldigt starka på att binda fast bollen och skapa en hel del på egen del, bara de två ihop. Dessutom skapar de ett lugn till hela Kalmar. Vi frågade Viktor om han tycker att Kalmar är riktigt bra än eller om det finns mer att jobba på. Vi känner inte varandra riktigt och vi har letat väl lite efter hur vi ska spela. Men jag tror det kan bli riktigt bra framåt här, det tror jag. Hur mycket ansvar känner du att du har på dina axlar? Nej, givetvis så har jag det. Man kommer tillbaka och har mycket erfarenhet och de yngre killarna, de givetvis de är duktiga, men det är inte de som ska behöva dra det, utan det är ju vi med lite erfarenhet och speciellt jag då kanske som har varit ute i Europa. Hallå. Lite.
Där har vi kommentarer då inför matchen. Och Djurgården Kalmar, kan man säga att det är två lag som spelar på olika sätt? Ja, tycker jag nog man kan säga. Även om de spelar en varierad fotboll bägge två, så tycker jag om det här blir en fotbollsmatch som går väldigt snabbt längs marken på det här studsande konstgräset eller glatta konstgräset, så skulle jag säga att det gynnar Djurgården. Kalmar, lite mer fysisk approach, kommer att vara farliga kring alla fasta situationer. Långa inkast kommer man ta tillvara på den längd och tyngd som man har i sitt lag. Vi ska säga att det här med derbyförlust senast inte är något gott tecken för Djurgården. De 10 senaste gångerna Djurgården har förlorat ett derby så har de inte lyckats vinna på matchen direkt efter derbyt heller. Alltså svårt att studsa tillbaka för Djurgården. Nej, inte alls någon speciellt god egenskap. Får se om de klarar av att vrida den trenden åt annat håll idag. Spelarna på väg in på planen som ni ser. Och då är det båda lagen i sina helt ordinarie matchställ inför, som sagt, runt 10 000 åskådare. Om man har tur, det har varit väldigt kallt och rått i Stockholm idag. Och dessutom en hel del regn precis innan avspark. Så det har inte varit de mest perfekta förutsättningarna rent vädermässigt. Men det påverkar inte den här gräsmattan på något sätt. Naturligtvis, eftersom den inte är utav gräs. Intressant med Kalmar också, som har haft det svårt mot Djurgården. Om vi tittar tillbaka på de 7 senaste matcherna lagen emellan, så har de inte lyckats vinna en enda gång mot Djurgården. Lite märkligt, Djurgården har inte bättre spik mot något annat lag än GIF Sundsvall. Och då kan vi höra med Pelle Olsson också. Pelle, vad är det som gäller för att ni ska hålla den sviten intakt och för att ni ska kunna ta poäng idag? Ja, och det är som alltid, vi behöver ordning på helheten. Alltså, vi behöver ha ett aktivt försvarsspel till att börja med. Att vi kommer in i matchen på rätt sätt. Och sen gäller det ett bra passningsspel i nästa spel. Är det någonting som du tycker att ni letar efter fortfarande i ert spel? Alltså, jag tycker vi har hittat det fläckvis i matcherna. Men 90 minuters prestationen letar vi efter. Att vi har en riktigt bra sätt över 90 minuter. Det var lite ojämna mot varandra. Tack så mycket, Pelle Olsson, med de kommentarerna. Det var lite svårt att höra Pelle där, men lite ojämn under matcherna. Är det något som du skriver under på? Ja, det påverkade säkert lite grann senast när de spelade på olika sätt i första och andra halvlek mot Hammarby. Jag kan tänka mig den andra halvleken att han inte var speciellt nöjd med den. Ja. Då har vi med bortatränaren Peter Svärd. Peter, hur har du tänkt dig händelserna här ikväll? Ja, men att vi kan starta från där vi slutar senast, försöka få variation, vara förberedda på att det kan bli intensivt inledningsvis med ett Djurgården som stöd av publiken här kommer att starta med hög intensitet och vara smarta och kyliga i det, samtidigt som vi snabbt måste börja hitta ett passningsspel som är hållbart på den här planen. I och med att du har både David och Viktor Elm att tillgå där framme, är det lätt att lägga den långa höga bollen? Är det något som du tänker att ni använder er av? Ja, men du måste alltid använda det av den emellanåt. Sen vill vi variera som vi gjorde på hemmaplan senast med och jobba med passningsspel och spelvändningar och också komma in med kontroll i ytan bakom mittfältet. Det ska finnas möjligheter om vi är bra idag med det. Tack så mycket, Peter. Tack. Och då lyssnar vi till Djurgårdsramsan samtidigt som vi tittar på huvuddomare Glenn Nyberg från Borlänge. Hemmasupportrarna sjungit upp inför denna den andra hemmamatchen för Djurgården denna säsongen. Det var ju bortamatch senast när de spelade här. Det var Hammarby som hade den hemmamatchen och Tele 2 är inte någon lyckoarena för Djurgården sen flytten. De har förlorat fler matcher här än vad de har vunnit och det kan man väl inte säga någon lyckad flytt på det sättet. Nej, nästan lite förvånad över att höra den statistiken om. För man pratar ju så väldigt mycket om det snabba konstgräset och hur man ska kunna göra det till en fördel för det egna laget. Uppenbarligen har inte det lyckats så bra så här långt. Nej, 9 vinster, 8 oavgjorda och 10 förluster har det blivit för Djurgården i matcher på Tele 2 Arena. Bröderna Elm vid bollen för avspark. Kalmar
Från höger till vänster i bild. Viktor Agardius sätter igång tillsammans med Torbjörnsson och Marcus Nilsson som är mittbackar i Kalmar. Resliga herrar kan man säga, och definitivt ett hot på fasta situationer. Något som Kalmar säkerligen tänker sig inför den här matchen. Det är Jesper Arvidsson och Omar Colley. Nye mittbacken från finska ligan. Tim Björkström till gamla Bromma-pojkarna kompisen Jesper Karlström. Arvidssons boll fram mot Sebastian Andersson. Han har en historia i Kalmar FF, inte särskilt lyckad sådan. Det är bara 3 mål på 52 matcher för Kalmar FF. Hade en hel del skador. Djurgården har gjort 6 mål på 15 matcher, så det är betydligt bättre för Sebastian Andersson. När man inte dessutom gjorde mål just mot Kalmar, och har man någonting sånt i ryggsäcken som är ett positivt minne, så är inte det fel när man går in till match. Kevin Walker. Björkström och Emil Bergström. Och för Djurgårdens del inte särskilt många spelare på planen som har varit där i mer än en säsong. Kenneth Höje i mål naturligtvis har varit där länge. Emil Bergström, lagkaptenen, är ung men har varit hyfsat länge. I övrigt så är det spelare värvade 2014 och senare. Och så har du Haris Radetinac också som varit 1 år längre, men väldigt nybildad startelva om vi ska säga det så. Och då, såklart då vill man ju gärna ha en bra start som man kan bygga vidare på, eftersom det inte finns så mycket grundtrygghet att stå på sedan tidigare. Och det är inte den starten som Djurgården har fått. Jesper Arvidsson gjorde fint ute på vänsterkanten, här är Kevin Walker. Kalmar ligger helt rätt och tvingar Djurgården bakåt till Emil Bergström. Det är bra. Sebastian Andersson mot Torbjörnsson. Radetinac. Fint löst utav David Elm, och så är det en rejäl smäll som Karlström får i den där duellen med Tobias Eriksson. Ja, det syns när det blir en sån där kollision. Att det kan bli väldigt smärtsamt, för det var ingen kontroll på det som ju blev en tackling. Undan. Men vad meningen ens? Ja, fint trollerinummer från David Elms sida och Tobias Eriksson och Karlström in från varsitt håll. Jag tror inte det är något illa ment, men en kollision lite knä mot knä. Walker med frisparken och bara Kalmar huvuden. Var hamnar bollen? Bergström. Mittbacken här ute. Pelle Olsson har alltså fått se Djurgården bara ta en poäng på de 3 första omgångarna, men det är inget ovanligt ska vi säga, för Djurgården är fjärde gången bara på 2010-talet, i den 6:e säsongen under det här årtiondet, som Djurgården är utan seger efter 3 omgångar. Det har haft förtvivlat svårt att vinna i premiäromgångar överhuvudtaget. Det är 7 år sedan det lyckades. Och här har vi Sam Johnson. Ett av få positiva utropstecken i Djurgården så här långt. Det har mest handlat om resultaten, men Sam Johnson är pigg. Han har varit väldigt duktig. Dessutom fick göra mål här senast. Överlag, så som Pelle Olsson vill att Djurgården ska spela, så krävs det väldigt löpvilliga forwards, både för att hjälpa till i försvarsspelet men också i anfallsspelet, för de sätts ganska så tidigt i spel, så även i matchinledningen här. Ismael, den där bollen ut är Minori, högerbacken. Romario omkull, Glenn Nyberg vinkar avvärjande, och då kan Sam Johnson just sätta igång en kontring med en lång löpning. Brabti utanför, på bollen där. Sebastian Andersson finns i mitten, liksom Radetinac. Men den bara på Kalmar-spelare. Så är Torbjörnsson. Arvidsson lämnar över till Karlström. Och så flyttar Nori bara på Arvidsson.
Kalmar kan börja bygga upp i lite lugn och ro med Agardius här ute på vänsterbacken. Ismael, nummer 7 på ryggen, central mittfältare, och fastän han varit med nu i några år, Ismael, så är det fortfarande en ung spelare. Jag tycker han är väldigt spelskicklig. Och jag tror just det, en sån här matchbild på ett kvickt konstgräs, att han kan bli lite grann en nyckel för Kalmars eget anfallsspel. Nummer 7 alltså, Ismael, född 94, sent december. Mycket framtid. Starkt av Sandrinsson. Radetinac med lite yta. Ska han våga avblåsa därifrån? Ja, det kommer ett skott. Hade ju en i stolpen mot Hammarby. Ungefär liknande läge. Och sen en ganska så slarvig miss därifrån Björkström. Som gör att Djurgården får springa hemåt igen. Här kontringen. Just när man har de här inläggslägena så skulle jag vilja se lite tydligare attack från Sebastian Anderssons sida in mot första ytan och verkligen visa att jag vill ha den här bollen. Lite otydligt från hans sida, ger i regel ett otydligt inlägg. Rabti slängde in bollen och fanns ingen där. Här kommer Rabti igen, full fart på de där benen. Det är värst vad han kan sätta fart med boll, Kerim Rabti. Walker. Colley letar efter Sam Johnson. Nu går bollen hela vägen ner till Ole Söderberg. Han är 24 år gammal. Kalmars målvakt Ole Söderberg som redan varit med om en hel del. 2 år i Molde. Alltså ungdomsutbildad i Newcastle. Vad är det där för passning, kan man fråga sig? Det är från Victor Agardius. Det är ingen fara. Ismael till Romario. Okej, cross. Karlström sätter igång Radetinac. Så var båda Djurgårds anfallarna på avstannande, om man ska säga så. Det var ingen som tog löpningen där. Olle Söderberg, lillebror till Tom Söderberg. Häcken och Elfsborg. Ring. Borde ju ha framgång på Tele 2 Arena. Om han heter Ring. Otroligt tråkigt. Men varför inte? Här, skottläge. Och det är inget dumt skott det där. Höje tvingas till en parad på det skottet ifrån Viktor Elm. Överraskande. Vi kommer nog se Viktor Elm droppa en del från sin forwardposition. Lite ner på mittfältet och så sedan kunna vända upp och i det här fallet avlossa skott. Någonting för Djurgården att hålla reda på. Någonting för Kalmar att använda sig av. Kalmar första hörna då. Jonathan Ring. Flakt slagen. Och undan av Sebastian Andersson. Jonathan Ring, en av många spelare i Allsvenskan. Som kommit fram från IFK Värnamo. Rätt många av de här Värnamo-spelarna har för övrigt lämnat för vidare utflykter. Sam Johnson. Väldigt fin balans och styrka i sig. Höll ju undan Marcus Nilsson, som är en stor stark mittback här i duell alldeles nyss. Och så sedan så här senast också. Ström. Till Björkström. Ingen dum boll alls till Sam Johnson. Hinner han den? Ja. Hade gått att gå på inlägg direkt där också. Spelar tillbaka här istället till Karlström.
Djurgården försöker locka upp Kalmarspelarna. Sebastian Andersson lite halvhjärta där. Hade nog kunnat gå hårdare på den bollen när var inne på plan. Duellen med Marcus Nilsson. Med proffserfarenhet. Ja, han är proffs i Kalmar också ska jag säga. Men utlandsproffserfarenhet från Utrecht. Det är Helsingborg, Marcus Nilsson. Löpning från Jesper Arvidsson, men belönas inte med bollen utav Walker. Den kommer in hit istället till Murabti. Radetinac. Sam Johnson och väggar med Radetinac. Viktor Öhm tappar bollen till Karlström. Radetinac igen. Försöker slå igenom en boll till Sebastian Andersson. Ingen dum tanke, men bra läst av Torbjörnsson. Tobias Eriksson ner och hämtar boll. David Elms skarvningsförsök lyckas inte. Ja, han kan också bli lite grann en nyckel just att söka med uppspelen. David Elm har en väldigt fin touch- och spelförståelse tycker jag. Bröstar ner, nickar ner, skarvar bollar till löpningar som kommer runt omkring honom. David Elm som hade en hel del skadeproblem förra säsongen och inte spelade någonting alls nästan när det var konstgräs. Mm-hmm. Han hade ljumsproblem. Exakt så. Och då lät man bli att spela honom när det var konstgräs. Vad fördelen med att byta tränare? Han kan ingen sån historik. Han kör honom ändå. Ja, vi får se här om man utgår med ljumsproblem om en halvtimme. Nej, det ska vara ordnat. Och undrar man hur det gick när han spelade i Elfsborg. Han har slitit på kroppen en hel del. David Elm. Svensk mästare 2008, precis som Viktor. Rasmus också för den delen. Men där får ju Kalmar och hela den allsvenska fotbollspubliken vänta ytterligare. Utan att hitta någon väg igenom Kalmars väldigt strukturerade uppställning här. Det kommer lite spridda buro på att Djurgården inte tar sig framåt. Sebastian Andersson. Radetinac. Det är spark emot. Djurgården använder sig av rull där nere, omsorgsfullt i speluppbyggnaden. Sen vill man gärna hitta in bakom någon av Kalmars ytterbackar, väldigt mycket på den här sidan. Men Agardius i det här fallet har spelat väldigt bra försvarsspel, för jag tror vi tre och fyra tillfällen som Djurgården har kommit runt där nere, men aldrig har fått in inlägget. Både lite svagt tycker jag av Djurgården som inte piskar in bollen lite gärna på vinst och förlust, utan hela tiden ska tar och vänder tillbaka med bollen, men också bra försvarat från framförallt Agardius sida, och till viss del också fått hjälp av Jonathan Ring. Agardius känner ju Radetinac också, just tiden det. I Mjällby ihop. Agardius lämnade Mjällby för Kalmar nu till denna säsongen. Radetinac tidigare till Djurgården. Ibland tycker jag att man ska lita lite mer till ryggmärgsreflex och instinkt och inte alltid behöva se att det finns någon i straffområdet. Det ska finnas folk i straffområdet. Det är möjligt att det är en sån sak som är lättare att göra när formen känns bra och så vidare.
Helt rätt. Men om man liksom kan intala sig det, så kan man ju trots sämre form lära sig att göra så ändå. Fast den inte finns riktigt där, så vet man att det är det man borde göra. Ja, det är ju 27 omgångar kvar. 26 och en halv. Det har varit mest Djurgården hittills, men det har varit en hel del rull i backlinje också från hemmalagets sida. Colley, som vi ställs på rejält prov idag i det fysiska spelet mot Viktor och David Elm. Mrabti. Karlström, som vi har ett fint skott. Inte den gången dock. Vinner tillbaka bollen, Walker. Arvidsson. Jesper Arvidsson. Nu kommer inlägget direkt och då blir det farligt. Ismael, lugn och behärskad. Men Kalmar får inte bort bollen. Nu möjligen genom ring. Nej. Det krävdes två gånger Elm och så blir det slarvigt passningsspel igen. Hafsig match här. Kombination med bra bollåterövring från Djurgårdens sida. Johnson. Bra gjort till Björkström. Tim Björkström skjuter därifrån. Ja, lite oväntat med det avslutet ifrån högerbacken. Tim Björkström. Men bättre här i varje fall från Djurgårdens sida att inte köra fast på kanten utan även ta sig inåt i planet. Och jag tycker inte det behöver inte vara något fel att testa ett skott därifrån. Inte minst när Sebastian Andersson kommer instartande mot mål för en eventuell retur. Olsson som mött Kalmar 20 gånger i allsvenskan. Bara vunnit 4. Kevin Walker låg ner ett tag och haltar. Och där vill Djurgården nog inte ha mer skadeproblematik i och med att Faltsetas gick sönder i derbyt. Bergströms boll mot Sebastian Andersson. Känner igen den där nu. Så pressas han ganska hårt där, Bergström. Kalmar vinner bollen. Bra löst av Kalmar. Ring. David Elm, ingen offside. Och det där inspelet, inte alls dumt. Tobias Eriksson bak till Viktor Elm. Fint anfall Kalmar. Fint anfall Kalmar och lite grann David Elm just det här. Går på instinkten, sätt inlägget fast den utan att ta den där andra och tredje touchen så får du bättre flow i det hela. Det blir lättare att förhålla sig till för de som löper in i boxen. I det där fallet Tobias Karlsson som sedan sätter tillbaka till Viktor Elm som har en fin vänsterfot även om det inte var den renaste träffen där. Tobias Eriksson. Sa jag Andersson? Nej, Karlsson sa Karlsson, faktiskt. Vad härligt. Ja, han spelade i Kalmar för länge sedan. Också svensk mästare. Där är Tobias Eriksson just. Tillsammans med Nouri och Ismael. Ismael som var bänkad senast. Men jag tror mer det får en nyckelposition om, här. Jag tror mer det handlar om att han inte är fullt matchfitt. Väl där så är en startspelare för Kalmar alla dagar. Där fördelar han bollen ut i ring. Djurgården kan bryta Radetinac. Kontringsläge möjligen om man lägger den här på Sam Johnson som är blixtrande snabb. Han tar sig förbi Marcus Nilsson. Sam Johnson med det inlägget. Ja, en bra aktion av Djurgårdens liberian nummer 20, Sam Johnson. Ja, börjar med att Jonathan Ringe gör ett slarvigt bolltapp som egentligen har på att bli en ännu vassare
kontring. Den här blev bra också, mycket tack vare Sam Johnsons löpstyrka, balans, kvickhet. Här en mot en med Marcus Nilsson som inte hinner med. Starkt av Torbjörnsson att ta den där och undvika att sätta den i eget mål faktiskt. Hörna Djurgården från Walker. Och skottläge. Långt, långt över. Merapi. Får egentligen bollen perfekt där i andra situationen. Ja. Kerem Merapi. En landslagsman hämtad från Sirius. I somras. Colley lägger upp en lång boll mot Sam Johnson. I huvudspelet hade han ingenting på Torbjörnsson. Här kommer Walker, Mita framför sig. Arvidsson utanför, Walker går inåt istället. Och fortsätter. Ja, tog slut till slut. Björkström, Radetinac. Viktor Helm tagit sig ner ganska långt ner och tar hand om bollen. Det är strax halva den första halvleken spelad. Alltjämt 0-0 mellan Djurgården och Kalmar i den fjärde omgången av Allsvenskan. Djurgården längtar efter sin första seger den här säsongen. Kalmar tog sin första seger senast mot Åtvidaberg. Hoppsan. Den passningen från Agardius var väl inte stöd i benet. Årets bästa. Bergström. Letar han efter Sebastian Andersson igen? Nej, nu blir det Björkström här ute. Inkast. Djurgården och Björkström. Karlströms boll, Norren. Sam Johnson. Nej, Ole Söderberg är alert. Men det var inte så dum. Radetinac jobbar i defensiven. Och Djurgården är aggressiva här. För aggressiva mot Nuri. Tror jag var draget i Romario i första läget Romario som var det man blåste för. Den där upphakningen och draget där. Inte i det här skedet. Nej, det var tillräckligt för frispark från Glenn Nyberg. Den blott 27-årige domaren. Det var rätt intressant för det här var en matchinledning där respektive backlinjer har haft bollen en väldigt stor del av tiden. Omsorgsfullt från båda lagen i speluppbyggnaden. Lite svårt tycker jag båda lagen så här långt har att verkligen testa och sticka in. Man så säger lite svårare passningar men också passningar som kanske hotar motståndarna lite mer. Apropå bollar i backlinjen, Torbjörnsson, David Elm, Romario trycker in den där bollen, Ismael, bollen på armen, Djurgårdens boll. Och så får Emin Nuri säga en tillsägelse där för att han sparkar bort bollen, Merapi är där och tycker till också. Och får Glenn Nyberg lugna ner de här två. Men de Kalmarspelarna tycker om Glenn Nyberg så mycket. Här är Elm förresten. Ja, när man har honom. Det är inte alltid han vinner nickduellerna. Men bollen blir nästan alltid kvar i dess närhet någonstans.
Så är han, sätter han inte ner den till egen spelare så finns det en boll att plocka upp för omgivningen runt omkring. Och på så vis så blir det jäkligt bökigt när de där bollarna kommer mot någon av Viktor och David Elm. För Djurgårdsförsvaret får sällan bort den. Jag skulle säga om Glenn Nyberg var att han bara dömt Kalmar 3 gånger. Han har förlorat alla gånger. Allt detta under förra säsongen. Här kommer Jonathan Ring. Ström på rätt plats. Höjer med vänsterfoten. Viktor Elm. Nu ser det väldigt stilla stående. Hemmapubliken manar på sitt lag. Det har nog varit en ganska frustrerande säsongsinledning för Djurgårdssupportrarna. Sebastian Andersson mot Sam Johnson, den hinner han inte. Nej, men man kan ju säga när Kalmar eller Djurgården rullar i sin backlinje så är ju motståndarlaget väldigt väl samlat, väldigt väl organiserat. Men det är ju inte förrän man testar och sticker in en boll där som man ser vad som händer. Då kanske de måste göra någonting med sitt försvarsspel så man kommer att öppna upp blottor och ytor någon annanstans. Så, än så länge så tycker jag att bägge lagen är ganska så försiktiga i att verkligen ställa frågor till sina motståndare. De gör varandra organiserade, kan man säga så? De tillåter varandras organisationer att få stå rätt orörda. Mm. Förra årets möte slutade 0-0. Ja. Det är ju Falsetas utvisad för Djurgården förresten. De är inte med idag heller. Men nu på grund av skada. Sam Johnson, ingen flagga kommer upp. Då sprintar Johnson iväg. Och så den där bollen mot Radetinac. Och så har Agardius tagit en lång, lång löpning och är uppe som toppforward nu. Mm, han så klär fram och bröt. Söderberg. Inga större bråskar. Nej, verkligen inte. Två vänsterfotade målvakter idag, kan vi notera. Här är Ring. Kliver rakt in i Djurgårdsröran och kommer igenom. Och så tappar Höje bollen till Ring. Vilken tabbe! Och så är det en jättebrytning ifrån Jesper Arvidsson. Vilken brytning det där är! Oj, oj, oj! Och Djurgården kommer in kontring. Björkström. Radetinac. Och Arvidsson räddar Djurgården från ett baklängesmål. Och Johnson hinner inte fram där. Karlström, Djurgården närmast chockad ut av den där missen. Vilket läge det blev efter Jonathan Rings slalomåkning och Höjes närmast oförklarliga bolltapp. Det är bara Jesper Arvidsson som hinner hem och räddar den där bollen. Ring får frispark. Ja, det här var en situation. Och Jesper Arvidsson igen. Räddare på mållinjen, om man säger så. För det gjorde han mot Hammarby också. Ja, men det var ju en brutal block mot Hammarby. Kanske något av det svettigaste jag sett. Höjer till att börja med, dräller med bollen och bjuder Jonathan Ring på det här. Jag tycker nästan Jonathan Ring ska hinna ta in den där bollen. Det är ju mäktig tackling.
från Arvidssons sida, men jag säger att den är ren, för att det första benet det går in för boll. Sena ring med på köpet med andra benet, tycker jag faktiskt inte var någonting att blåsa straff för. Det, men det är en modig tackling. Den är klockren, men väldigt modig. Det håller jag med, verkligen. Tobias Eriksson nu med frisparken för Kalmar. Och upp då med båda mittbackarna. Ingen av dem når bollen. Det är rejält stora försvarsspelare i Torbjörnsson och Marcus Nilsson. Och så dessutom då två gånger Elm. Romario har ett väldigt fint skott. Får inte avlossa det där. Nu har Höjer bättre kontroll på bollen och sätter igång för Radetinac snabbt. Matchen vaknar till. Radetinac, den där långa bollen, går mot Sebastian Andersson. Han sticker. Men det var kontroll. Klippa ihop Arvidssons räddningmål Messi med stortån på vad som ser ut att vara ett givet mål mot Hammarby ihop med den här. Så det är två räddade mål rakt av, lika mycket värda som två gjorda framåt. Kenneth Höje får bjuda Arvidsson på en snus efter matchen. Det är de båda väldigt duktiga på. Ja, det är bra koll. Här kommer Radetinac. Sam Johnson. Hoppsan, Björkström. Pelle Olsson lite irriterad över det där slarvet. Jag tror att han också är aningen pressad. Han kändes så lite efter matchen mot Hammarby. Han var väldigt besviken i intervjun efteråt. Starkt av Emil Bergström att vinna duell med Viktor Elm. Walker. Mrabti. Tappar bollen men behåller den ändå inom laget. Arvidsson får frisparken emot. Jesper Arvidsson. Ja, man kan inte göra det mycket bättre som försvarsspelare än just i de två sekvenserna. Man kan inte säga något annat. Vilka enormt avgörande insatser. Mm. Mest rutinerade på planen för Djurgården som föregår med gott exempel. Nu räcker han undan bollen. Ismael. Lugn med bollen, men den passningen går inte hem. Sebastian Andersson slarvig i passningen. Radetinac som fick utgå i premiären för Djurgården. Han slog axeln ur led mot Elfsborg. Möjligen hämmad av det senast mot Hammarby också. Såg inte ut att röra sig helt obehindrat. Bergström. Björkström. Ja, får med sig den här bollen. Karlström. Colli. Karlström. Vricka sig fram. Första gjorde han bra. Andra mindre bra värdering. Agardius. Ring. Och så kliver Bergström fram och snor bollen. Och då kan det bli ett omställningsläge. Det fanns ett jätteläge för Sam Johnson. Bergström följer med upp i straffområdet här. Sebastian Andersson lyckas inte bättre än så där. Mrabti. Karlström och Arvidsson. Karlström med den bollen mot Sebastian Andersson. Radetinac.
Kalmar hamnar ganska så långt ner nu. Viktor Elm tillsammans med David Elm löser ju det på ett smart sätt. Sen tackling från Kevin Walker. Viktor Elm byter kant. Så kan man göra det, ja. Tio minuter kvar då av första halvlek. Det brukar inte bli särskilt många mål när Djurgården och Kalmar möts i Stockholm. De tre senaste matcherna här har det bara blivit totalt tre mål. Johnson, Radetinac med en lång, lång löpning. Agardius sätter in en sprint, men Radetinac kommer förbi. Haris Radetinac. Snett inåt bakåt. Björkström ser till att Djurgården behåller bollen inåt straffområdet. Radetinac igen, som nog är trött nu. Björkström. Inlägget undan igen utav Kalmar. Emil Bergström. Djurgården med många spelare uppe. Börjar om hos Colley. Mm. David Elm var framme och stötte lite grann. Men så var det inte Sam Johnson den där. En fin anfallssekvens från Djurgårdens sida efter en lång löpning. Radetinac med höga knän värre. Och med fräckhet tar sig förbi Agardius, som egentligen känns som att han kliver in och vinner den här bollen och duellen. För första gången också tycker jag att Djurgården fyller på med riktigt rejält med folk. Fyra man in i det där straffområdet, inte alls långt ifrån att det hade kunnat gett en hetare farlighet än vad det blev. Löpningen på David! Ring pressas bakåt. Farlig boll in i mitten och då kommer Sam Johnson! Jag tror inte Sam Johnson riktigt hade koll på sin omgivning där, för den hade han kunnat följa med i större utsträckning än att ta emot och ta tillbaka. Det fanns mycket yta där, men det var Torbjörnsson som stod rätt. Sten Andersson. Får inte fram bollen. Handlar mot frispark Kalmar. Ser han in i den duellen. Mot Torbjörnsson. Jag gillar en spelare som i samma ögonblick man bryter, sätter bollen framåt. Karlström gjorde det väldigt fint här för en stund sedan. Här har vi det. Sam Johnson hade bara kunnat löpa med den där bollen istället. Väldigt fin brytpassning från Karlströms sida. Mm. Johnson lämnar över bollen till just Karlström. Mrabti, Jesper Arvidsson. Så småningom fyller på utanpå. Och det där inlägget då, Söderberg undan. Efter lång väntetid avlossar Karlström ett skott. Vart tar den här vägen då? Bara till inspark Kalmar. Mm. Djurgården ökar frekvensen lite, känns det som. Ja, lite grann en matchbild som öppnar upp lite igen. Och när det börjar fram och tillbaka så blir det inte de här välorganiserade försvaren som står i rader och bara väntar på att ta hand om anfallen. Och så är det väl riktigt ingripande där. Eriksson. Ring. Eriksson ut på Nuri. Romario visar sig och får bollen också. Oj, det där är en given frispark när Romario drar sig förbi Jesper Arvidsson.
Arvidsson är inte helt övertygad om det. Och det tycker jag nog. Jag är beredd att gå på Romarios linje där. Ja, den var inte fel där. Det kan man inte säga. En given frispark som sagt för Kalmar i ett bra läge. David Elm lurar lite bakom Djurgårdsförsvaret. Bollen går inte mot den ytan. Och Walker tar undan. Här kommer Mrabti. Det kommer löpning igen mot Agardius. Mrabti lämnar över till Björkström och vi har bara ett par minuter kvar nu och allt jämt mållöst alltså på Tele 2 Arena. Jag står nästan och småskrattar fortfarande åt det här läget Ringhave och den där jättetacklingen ifrån Arvidsson. Ja. Lite chansning. För det är ju bara en decimeter eller något i den stilen för att det ska vara straff och utvisning i den situationen. Så med små marginaler men på rätt sida som jag bedömer det. Mm. Jag tror generellt sett en frispark som Arvidsson tog där borta. Lite grann den Björkström tar här också. Ska man vara rätt så försiktig. Nu väljer Kalmar att spela igång den här och göra det på det sättet. Men det är varje tillfälle. Eller det ges tillfälle att lyfta upp Marcus Nilsson och Torbjörnsson och ta in bröderna Elm i straffområdet och göra det per automatik inte långt ifrån en farlighet när bollen lyfts in. Och känslan är väl att Kalmar har övertaget där, det bör vara så. Ja, det får man väl lov att säga. Sebastian Andersson vinner den nickduellen, sen Johnson. Mrabti och så Arvidsson. Utanför till vänster, men Mrabti vänder in i planen istället. Karlström till Björkström. Raditinac. Och inläggsläge då för Björkström. Mm. Eller blir det skott? Nej. Lämnar tillbaka bollen till Åker. Det finns en fördel med att Björkström tar inlägget där istället för att ta sig centralt in i planet. För det blir... När man slår ett inlägg lite från kanten blir det mycket lättare för forwards och offensiva spelare att jobba på det. För de kan liksom se både bollen och målet på samma gång. I jämförelse med om man slår ett inlägg rätt så centralt ifrån. Då får man vända ryggen mot mål helt enkelt. Ja. Eller axeln i alla fall. Walker mot Radetinac. Får bollen i bakhuvudet, Haris Radetinac. Den passningen ska jag gärna vilja återkomma till. Den var bra. Ja, det tycker jag. Vi höll på att ställa Kalmar försvaret. Djurgården har inte skapat några rejäla målchanser den första halvleken. Colley. En minut kvar. Åtminstone utav ordinarie. Tidiga halvleken. David Elm. Mm, så vill de nog använda honom som en droppande spelare som kan vända upp med bollen. När han tappar han balansen. Nu ska Djurgården inte kontra genom Johnson. Jag tycker den här passningen som Kevin Walker slog alldeles nyss, den är bra och nästintill i den här matchen utrotningshotad. En boll i djupled in bakom motståndarnas backlinje. Vi har nästan inte sett Kalmar slå någon, än mindre Djurgården. Visst, bollar in bakom backlinjen mot hörnflaggor, men just in där det kommer centrala löpningar också. Välkommet, välkommet från båda lagen. Ser jag gärna mer. Höje med vad som väl är det sista som händer i den första halvleken. Ja, så är det. Vi har 0-0 mellan Djurgården och Kalmar. Är det övervikt åt något lag eller jämnt? Jag tycker väl spelmässigt vad det gäller bollinnehav var Djurgården mer av det hela. Men chansmässigt en ganska så fattig halvlek. Mm.
Kenneth Höje stod för en rejäl blunder som höll på att straffa sig ordentligt. Men Jesper Arvidsson räddade ju den. Och det är behållningen i den första halvleken, det måste vi säga. Ja, det är det faktiskt. En tackling med hög risk, men som gick hem och räddade upp Höjes misstag. Vi ska alldeles strax få en kommentar från spelargången också efter den första halvleken. Med Djurgården som fortsätter att kämpa och leta efter den där första segern mot ett Kalmar som kanske är lite mer avslappnade. Vi lyssnar nu med Jesper Arvidsson. Ja, vi har stått här och småskrattat lite åt din tackling där. Hur nöjd är du med den? Nej, men den satt väl ganska bra. Så missnöjd kan man inte vara. Hur snabbt hinner du uppfatta vad som händer här? Nej, jag vet inte. Jag tror att Kenny tar den, så jag tar det ganska lugnt. Men så ser jag att han tappar den och då är det bara att skynda sig. Du gjorde en rejält fin block också i matchen mot Hammarby som räddade ett baklängesmål. Vilken är du mest nöjd med? Svårt att säga, det är väl två olika situationer. Första mot Hammarby är ju bara tur om man säger. Den här är ju... Den är ju bra. Den är min skicklighet. Ja, så nej, men jag är väl nöjd med bägge. Ja, det är bra. Finns det någon tiondel sekund när du flyger genom luften där du tänker det här kan bli straff och utvisning? Nej, men i efterhand så klart att tanken slog en. Men det var bara att rädda målet. Vad säger du annars om den första halvleken? Nej, men jag tycker att det är väl ett steg framåt i alla fall för vårt anfallsspel. Vi har lite kontrollerat på deras boll eller på deras planhalva och det är väl egentligen bara målet som fattas. Tack så mycket, Jesper Arvidsson, efter de första 45. Rätt skönt där när han säger att den förra var ju bara tur. Det här var bra. Han är jättenöjd. Ja, men det köper jag faktiskt. Det handlade om att vara på rätt ställe förra gången. Här var det faktiskt en klockren tackling han genomförde. Vi är alldeles strax tillbaka från Tele2 Arena då med höjdpunkter och naturligtvis den andra halvleken var med oss då igen. Välkomna tillbaka ska ni vara till Tele2 Arena där vi har efter de första 45 minuterna mellan Djurgården och Kalmar mållöst 0-0 i denna den fjärde omgången utav Allsvenskan. En halvlek som väl lämnar en hel del i övrigt att önska. Ja, tycker jag. Bägge lagen är väldigt kontrollerade i det de gör. Djurgården möjligtvis lite, de som släpper lös lite, ja, men det har varit ganska lite. Det är först sista 10 minuterna som det spricker upp och blir lite mer energisk fotboll och där det finns lite grann plats att spela. Men lite för mycket kontroll och lite vildhet som jag ser i första halvlek. Det här var det som hände under de första 45 minuterna och avslutet ifrån Viktor Elm som var lite lurigt i alla fall. Ja, det är det, och dessutom liksom ett centralt hot, och det var ganska få centrala hot i den här matchen så här långt. Det ser jag gärna att det blir fler av. Djurgården har egentligen inte haft någonting framåt i chansväg. De har haft en hel del boll, men det här avslutet ifrån Tim Björkström, det är nog det vassaste de har i första. Ja, det här var väl det vanligaste Djurgårds anfallsalternativet också. En boll in bakom Viktor Agardius och så säger han så därifrån Björkströms skott hade mer att önska. Här, Jonathan Ring snubblar sig igenom och Höje har bollen. Nej, det har han inte alls det. Jag undrar om han tar den och slår den på eget knä. Men det hela leder ju fram till en enorm tackling. Företagsamt från ringsida, slarvigt från Höjes sida. Alldeles underbart från Arvidssons sida. Han kommer in i 180 därifrån ifrån sidan bara och snor bollen. Jesper Arvidsson. Där smäller det bara. Klockren brytning måste vi säga. Tuff satsning, men på bollen och Ring protesterar ju inte överhuvudtaget utan grämer sig mest över det öppna målet och missen. Här har ni avsluten som ni ser 3-2 till Kalmar FF. Och då är det alltså avslut mot mål vi pratar om. Inga varningar. En hel del frisparkar för Kalmar och relativt jämnt i bollinnehavet. Någonting som man saknar under den första halvleken, förutom då mål naturligtvis, det är rejäla målchanser. Och kanske framförallt för Djurgården, det har verkligen lyst med sin frånvaro. Vad behöver de göra, båda lagen? Alltså egentligen tror jag det handlar om att börja våga trä in lite svårare typer av bollar och sätta motståndarförsvaren på prov. För man har rullat väldigt mycket runt, man har lyft in i väldigt mycket ytterzoner, men väldigt få
centrala hot. Vi hade ett instick till Viktor Elm som kunde vända upp och gå på skott. Vi hade det här som ett Djurgårdsexempel. Nästan inget av lagen har någon gång testat att löpa in bakom motståndarens backlinje och se vad som kan hända. Kan man hitta in med bollen där bakom eller kan man välja att spela upp på fötter på en forward till exempel Sam Johnson i det här läget. Alltså den typen av växelrörelse där man också är intresserad av att ta sig in i djupled. Där man är intresserad av att ta sig fram centralt skulle jag vilja säga mer, se mer av. För att det ställer frågor och det har ställts väldigt lite frågor i den här första halvleken. Vilket lag tror du är mest nöjt med att det har sett ut som det gjort? Jag tror Kalmar är det. Inte för att de har gjort en speciellt bra halvlek men för... Det är ingen ko på isen att komma hem med en poäng från Tele2 Arena. De vet om att i andra halvlek så kommer Djurgården och måste offra mer offensiv kraft. Kanske blotta sig lite grann mer och att det i sig kan öppna upp möjligheter för Kalmar. Så de är nog rätt så coola. Även om jag tycker det ser ut som att de är lite hala på det här konstgräset och inte riktigt ser bekväma ut på det så tycker jag ändå att de har en matchbild som är mer till deras fördel. En intressant sak med Kalmar FF också är att deras bänk består till hälften utav anfallare, Djurgårdens till hälften utav försvarare. Det finns fler alternativ för Kalmar att göra ändringar. Ni ser de tillresta Kalmar-supportrarna, inte särskilt många men ändå en tapper skara till det som Djurgården har marknadsfört som stans största after work. Som man ville få hit folk denna afton. Runt 10 000 gissar vi på kanske något under efter de första 45. Vi pratade innan matchen om Viktor Elm. Hur viktig tycker du han är för Kalmar? Viktig men inte så jättedelaktig. Jag kan tänka mig att Peter Svärd vill ha både David och Viktor Elm mer delaktiga här i andra halvlek. Och, det brukar ju ta en 10 minuter, en kvart in i andra halvlek. Lagom mycket trötthet har satt sig i benen då för att det ska öppnas upp per automatik. Lite mer plats att spela fotboll för och det verkar den här matchen behöva. Vår införsnackis i Djurgården var Kerim Mrabti. Lite nu och då men lite för lite för att Pelle Olsson ska vara glad. Man har mer varit aktiva på den andra kanten där Radetinac har jobbat ihop väldigt mycket med Sam Johnson och hittat in i ytan bakom just Agardius som har haft en hel del att stå i första halvlek. Spelarna har tagit en hel del tid på sig att komma in på planen igen. Det är ju ganska så rått och kallt och ogästvänligt. Dessutom är det oerhört långt ifrån omklädningsrummen in på arenan. Ska man säga, det tar ett par minuter att gå innan man är nere i omklädningsrummen. Så konstigt kan det vara. Här har vi brassar i form av Ismael och Romario för Kalmar. Och då är vi snart 22 man på plan. Och huvuddomare Glenn Nyberg kommer in med bollen också samtidigt som vi väntar på att få en kommentar möjligen ifrån tränarhåll inför den andra halvleken. Och då är det Peter Svärd som vi vill prata med. Kalmar-tränaren Peter Svärd, vi har sagt att ni kanske är mest nöjda med 0-0 här i pausvilan. Stämmer det? Provar vi igen till Peter Svärd. Är det så att ni känner er hyfsat nöjda med 0-0 i pausvilan eller hade du velat ha mer? Det verkar vara problem att få kontakt med Peter Svärd där. Det verkar kört. Nej, vi nådde inte fram till Svärd och sätter igång med den andra halvleken. Han vägrar att svara på den tuffa frågan. Vilken typ? Ja. Får man skylla på tekniken dessvärre. Ja. Det är många som har haft problem med tekniken i första halvlek också. Ska vi vara ärliga och säga. Emil Bergström börjar med att lägga en lång boll. Björkström får vända om. Kalmar får vi anta då med en relativt trivsam position. Kan avvakta och ta det lugnt och låta Djurgården börja blotta sig. Är det så vi ska gissa att det ser ut? Ja, ta vara på den här typen av situationer istället för att spela igång en kort frispark. Passa på att ta tillfället i akt när man kan lyfta upp både mittbackar och andra nickstarka spelare. Det är precis vad man har gjort nu. David M går mot den första stolpen. Var hamnar bollen? Inte hos någon Kalmar-spelare. Sam Johnson når inte ut på den. Och ändå.
Bergström. Touch på den och det kunde bli farligt. Och så missar två Djurgårdsspelare bollen, både Walker och Bergström. Det är ingen Kalmar-spelare i närheten, så ingen fara för Höje och kompani. Walker. Nilsson. Lugnt och enkelt. Slarvigt av Tobias Eriksson. Och Karlström tar bollen hem till Colley. Och som det har blivit så börjar lagen om väldigt gärna nere i sin backlinje, känns det som. Oj, vågad passning utav Walker. Radetinac. Gör det där bra faktiskt. Och så når inte Mrapt i den där. Men tar full fart mot Nouri. Emi Nouri. Född i Bulgarien med turkiskt påbrå. Svensk medborgare. Spelar fotboll för Azerbaijan i landslaget. Så kan det bli. Internationellt, minst sagt. Fortsätter att rulla i backlinjen. Arvidsson letade ett längre alternativ. Möjligt att det kommer ifrån Bergström istället. Colley. Mrabti. Våga fortsätt framåt. Ratti får ingen frispark med sig. Signalerar mot Glenn Nyberg att han nog gärna hade velat ha det. Det där är ändå en fin passning mot Radetinac. Ratti, Radetinac. Ute till vänster finns det lucka. Radetinac med avslutet. Ole Söderberg med räddningen. Och så vinner Djurgården bollen högt upp. Sam Johnson fortsätter spela. Sam Johnson tar sig in i straffområdet. Och avslutar precis utanför. Djurgårdens bästa chans i matchen så här långt. Två gånger om tycker jag det hela startar med Karlström. Här alldeles nyss så satt han in bollen på ett fint sätt till Radetinac. Nu vinner han den här bollen. Radetinac tar den vidare till Sam Johnson. Och jag har sagt det tidigare, underskattat verktyg tåfisarna. De är lätta att avlossa i steget och det är jättesvårt för en målvakt att läsa vart bollen kommer att komma. Ja, omöjligt att veta var den kommer ifrån. Den som skjuter inte heller vet det riktigt. Ja, jag vill säga att det finns viss möjlighet att rikta även. Ja, Filippo Inzaghi var ju en mästare. Han kunde rikta två fjuttar. Sam Johnson kunde inte rikta den där innanför målramen. Den långa bollen går från här Johnson. Och Djurgården bra, mycket mer aggressiva, men då blottar de sig också bakåt för kontringar. Ring. I löpduell med Walker. Ring. Tar sig förbi. Jonathan Ring, inlägget också. Colley. På patrull framför Höje. Jonathan Ring, den som har ställt till med störst bekymmer för Djurgården den här kvällen. Snubblade sig igenom och på egen hand skapade det som var första halvvägs vassaste målchans. Offside på Sam Johnson. Haris Radetinac med möjligheten som föregick Sam Johnson-chansen förut. Betydligt mer livlig idag än i matchen mot Hammarby. Torbjörnsson. Och så kommer Ismael ner och hämtar bollen. Så om man trycker fram ytterbackarna. Det blir en lång boll ut mot Romario. Nouri. Elm kan kasta snabbt och sätta igång den här på Romario. Hinner Arvidsson.
täcker ut bollen mot Romario för detta Gais. Problemet lite grann som jag upplever för Kalmars del så är man ganska långt ner med Ismael i speluppbyggnaden naturligt. Och så ser han Viktor Elm mer eller mindre som en central mittfältare nu med Tobias Eriksson. Och så har man dessutom en David Elm som ganska ofta möter uppspel. Det jag känner liksom för Kalmars del är, vart är djupledshoten? Vilka är det som ska löpa i djupled? Och, ja, de är ganska få och kanske inte riktigt så många speedy alternativ, vilket gör Kalmars anfallsspel lite mer begränsat än vad tränare skulle vilja. Tuff tackling därifrån David Elm på Karlström. Det var in hårt och tufft och den tar väl i ryggen, eller nacken möjligen där på Karlström. Alltid lite läskigt att backa sig in i en situation. Mycket svårare att försvara sig då. Det är Djurgården som flyttar upp. Skydda sig kanske. Colli och Bergström då, båda mittbackarna. Sebastian Andersson också reslig. Walker droppar in den här bollen bort mot Bergström. Och så blir det ingenting utav det. Karlström uppe igen. Lång boll mot Radetinac. Söderberg. Bollen mot Merabti blir nästan till Sebastian Andersson, men Nilsson tränger sig fram. Och är klar etta på bollen. Längre ner ska inkastet. Jag brukar sällan vara det hållet som nej. Pekar inkastarna. Tjuvade 10 meter bakåt. Men det fick han inte göra Arvidsson. Då kanske det blir ett längre kast mot Sebastian Andersson. Ja, det blir mot Sam Johnson. Det tillåts studsa den där bollen och så ganska vågat utav Agardius och nicka tillbaka och så får Agardius tillbaka bollen utav Söderberg. Full fart framåt. Ja, han fortsätter ju där Agardius. En 100 meters löpning. Bergström rätt med in i mitten. Arvidsson. Oj, vågat spelat. Ring. Och så får Karlström städa upp. Ut i Radetinac. Kross finns. Mm. Jag såg inte Radetinac. Så åtminstone använde han sig inte utav det. Här kommer Sebastian Andersson. De där lägena skulle jag vilja se en forward göra allt för att försöka bli rättvänd, för att då är man en mot en med en försvarare. Så fort man vänder hem och blir felvänd så blir det så mycket lättare för en försvarare att ta bort en spelare som Sebastian Andersson.
Romario, hårt pressad av två djurgårdare, så löser Kalmar det där ändå. David Elm med Colley i ryggen. Kalmar under första halvlek var ganska mycket 4-4-2 med både Viktor och David Elm på topp, så tycker jag att de är mer 4-5-1 i andra halvleken. En tydligare lägre utgångsposition på Viktor Elm. Mycket möjligt för att försöka få lite mer bollinnehav och kontroll på matchen i förhållande till första halvlek. Bergström. Ordnat spel. Man brukar ju säga att lagen känner på varandra, men man kan inte känna på varandra en timme. Nej, jag håller med. Nilsson. Söderberg. Vanskligt där med högerfoten. Bollen studsar upp också. Mm, ja, det där var... med Söderberg är där att Torbjörnsson måste falla ner mer och ge Söderberg en bättre vinkel. Genom att Torbjörnsson står för högt upp så gör han jobbet jävligt för Söderberg. Byter då med Toreivin Hovda. Norrmannen in istället för brassen Romario. De fick knappt timmen. In med Hovda, alltså nummer 18 på ryggen. Det är väl ett byte mer eller mindre rakt av. Så om de gör någon ändring på mittfältet möjligen. Jag tror att Tobias Eriksson flyttar ut som yttermittfältare och så kommer Hovda in centralt. Mm. Jag får Kalmar ytterligare en spelare som är bra på skallen i Hovda. Ja. Walker. Som ofta passar bakåt. Generellt sett så tycker jag det finns många spelare på planen idag som har lägen och vänder upp och tar med bollen framåt, som i det här fallet också för Meraptis del. Tar tillbaka den och så är det fem Kalmar-spelare som han precis har spelat förbi som helt plötsligt är på rätt sida igen. Meraptí avlossar skott och väntar allt jämnt på sitt första allsvenska mål. Svårt att få till något ordnat spel, egentligen båda lagen. Vi har spelat en timme utav matchen, 0-0. Djurgården och Kalmar. Det är allsvensk fotboll hela helgen, ja, ända till tisdag i den här omgången. Här kommer Kalmar och rullar sig fram. Och hade rätt många spelare på väg in i straffområdet. Kan det bli en omställning här? Sam Johnson. Arvidsson. Tillbaka till Johnson. Som klackar för andra gången. Första gången gick det bra till Arvidsson, inte andra. Walker. Ahlström försöker med en lite svårare passning. Pelle Olsson ute och agerar bollpojkar. Så länge jag ser någon spela tre bollar framåt, varav en råkar bli fel, så köper jag det. En tre bollar i sidled. Eller till och med bakåt. Och då har vi det där då. Colley. Så tappar Sam Johnson balansen. Hovda vinner bollen till Viktor Elm. Meraptí. Kirim Meraptí. Testar skott. Och Söderberg är lite förbaskad på sitt försvar. Vill inte ha några skott där i zonen framför mittbackarna. Här har ni dagens publiksiffra. De tog 10 000 då. 10 369 på plats.
har ju blivit lite av ett publik krig eller publikfight i alla fall i Stockholm. AIK, Djurgården och Hammarby, där Hammarby verkligen har flyt. AIK som så ofta med i toppen utav publikligan. Och Djurgården då lite tuffare, men 10 000 är ju en godkänd siffra ändå. Djurgårdsanfallet tar rätt lång tid och då är man ända tillbaka hos Walker igen. Sebastian Andersson, bra läge och kunna ta in bollen i tidigare skede. Arvidsson tar in den istället. Radetinat, Karlström och Walker. Rakti. Walker. Radetinat, Björkström. Hade det varit handboll hade Djurgården blivit avblåsta för passivitet. Sebastian Andersson, Rapti, Walker med skottläge. Kevin Walker, ja, den är inte dum. Här blev det till slut, i varje fall efter väldigt mycket bearbetande. Till slut att Djurgården vågar sticka in bollen centralt upp till Sebastian Andersson. Sen får den i sidled till Kevin Walker. Om det är så att man hotar lite gärna framåt och sen kan sätta bollen i sidled för att öppna upp en sån här läge, ja men då välkomnar jag en sidledspassning också. Det är lite väl många, men här nådde det fram till en slutprodukt i varje fall och mer sånt. Ett långt anfall. Ja, det var det. Sebastian Andersson brottas ner. Ska han få frispark? Nej, Djurgården har bollen. Fortsätt spela, visar Glenn Nyberg. Rapti. Björkström lägger in den där, Torbjörnsson. Vad viktigt att Torbjörnsson fick pannan på det, för där bakom fanns Sam Johnson. Rapti. Walker sätter igång Björkström. Och det inlägget hamnar var då? Ja, Radetinat kan inte samla upp den för Djurgården. Nu har Kalmar bollen och det var ett tag sedan under ordnade former. Han tappar den igen. Arvidsson. Jesper Arvidsson. Inlägget högt och långt. Till nästa mittback, eller ytterback. Ja, det blir till högerback Björkström. Och det är bättre mot Sebastian Andersson. Och Kalmar får slå undan mer eller mindre i panik. Fin nedtagning Emil Bergström. Bergström och Björkström. Den långa bollen som Nilsson har full koll på. Nuri och Tobias Eriksson. Djurgården fortsätter att pressa högt. Colley vinner bollen. Och så får de rapp. Det är riktigt tuff. Körar i rykte ut av Nuri där. Den här har hängt i luften. Det har varit ett par dueller. Det har varit lite gnabb mellan Nuri och Rapti. Emil Nuri som stod för en av förra säsongens mest uppseendeväckande tacklingar när han sparkade på Nabil Bahoui. Stenhårt i bakhaserna. Det stämmer. Fick rött kort. När Bahoui ville bjuda på lite show. Då uppskattar inte Nuri. Det är rejält slagsmål efter den situationen. Nuri är den som såg till att det är frispark i Djurgården här. Nästan alla spelare i halvmånen. Var tar bollen vägen? I händerna på Olis eller? Stora delar av Djurgårdspubliken hoppar och det är nog för att hålla värmen. För nu är det riktigt kyligt på Tele 2.
Tobias Eriksson. Ismael. Bra boll till Tobias Eriksson. Undan av Colley. Illavarslande för Kalmar att de inte får någon längd i anfallen. Drapti. Till Radetinac. Utanför kommer Björkström. Radetinac tar för lång tid på sig med bollen och gör sig illa i den där situationen också. Vilken tackling där ifrån Walker som avstyr ett eventuellt kontringsförsök. Men Radetinac ligger ner och har ont. Ja, det gjorde ont på Haris Radetinac som dröjde för länge. Samtidigt som det är byte också ska vi säga. In då med Per Eriksson och ut med Ismael. Med Tobias Eriksson. Nu får komma in läkarpersonal och titta till Radetinac. Hur gick det i den där situationen egentligen? Han väntade på att få det perfekta skottläget, Radetinac, men det blev så länge så att försvarare han i kapp att sticka in benet på ett korrekt sätt. Sebastian Andersson har spelat klart för Djurgården också. In med Zimbabwean Niasha Moshevki. Målskytt mot Häcken. Och startspelare i derbyt senast. En av tre målskyttar för Djurgården. Ni ser på Radetina att det där ser inte bra ut. Vi får se här i varje fall om det är Ring som... Oj. Sätter in foten emellan och spelar på bollen. Så det är helt korrekt det i varje fall. Och frågan är om Radetinac sparkar i backen eller om han sparkar i bakhasan på sig själv där, va? Alltså väldigt konstigt ut. Eller om det var Ring. I vilket fall som helst såg det inte ut som att det var något oschysst inblandat i det hela i varje fall. Mm. Det är lätt att det kan bli sprickor i benet. Och han har ju svårt att stödja på foten här. Radetinac. Han är inte bra ute där. Nej, som också alltså började säsongen med att slå axeln ur led mot Elfsborg. Missa matchen mot Häcken. Tillbaka mot Hammarby och så ut här nu också. För det är inget mer spel för Haris Radetinac. Han har riktigt, riktigt ont nu när han får hjälp av tre personer att ta sig till bänken. Det här är inte bra för Djurgården. En av de mer rutinerade spelarna i laget. Och dessutom en av de som kanske ska... bedriva anfallsspel. Djurgården just nu med 10 man på plan. Viktor Elm. Djurgården fortsätter att pressa. Det är väl Berntsen som ska komma in för Djurgården, norrmannen. Och Colley får frispark. Så är det Daniel Berntsen som kommer in. Det är tröstmålet mot Elfsborg. Här Radetinac igen. Hang på bollen ifrån Ring. Och sen blir det då, jag tror att han sparkar upp på sig själv där. Han får en touch och sparkar upp på sig själv. Men definitivt spel på bollen som du säger där ifrån Ring. Mm. Jag kan tänka mig att det kan vara så att han i sin pendel när han sparkar efter bollen också touchar Ring lite grann och så sedan så får fot och ben annan bana än vad det var tänkt. Oops. Ledbandsskada i foten är första rapporten från sidlinjen på Radetinac. Sen Moshekvi har kommit in i varje fall på topp så har Drapti bytt plats till höger där borta där bollen är nu och Berntsen kommer in på sin vänstersida. Det är lite rokad i Djurgården. Och Per Eriksson är uppe på topp ihop med David Elm. Lite mer 4-4-2-aktigt då i Kalmar också möjligen. Omar Colley. Det blir intressant att se hur det faller ut, men jag kan tänka mig just att Peter Svärd upplevde att de blev för tillbakatryckta med fem mittfältare och bara en forward. Per Eriksson
vinner närkampen mot liggande Djurgårdsspelare och avslutar lurigt. Och Höje får stå för en parad på ett svårt skott som Per Eriksson avlossar. Vad var det som hände i närkampen där som föregick? Arvidsson som är groggy i varje fall. Det där läget. Ja, Arvidsson ligger ner. Men här är passningen fram. I ytan bakom Arvidsson i varje fall kan Per Eriksson ta sig fram ganska oförhindrat. Och viktiga fingertoppar för Djurgårdens del som ser okej ut det där i varje fall. Möjligt att det var höger armbåge eller axel som satt i bröstet på Arvidsson. Ja, där mot struphuvudet. Ja, det är ju ganska känsligt. Tobias Eriksson då med hörna för Kalmar. 72 minuten. Tickar upp mot den 73. Undan av Bergström. Agardius med skott. Kan då hamna i löpduell mot Sam Johnson. Man får ta in den här bollen. Mrapti. Karlström och Bergström börjar om nere hos Höje. Rapti. Arvidsson. Mushevki fanns där, liksom Sam Johnson. Colley. Colley slår inlägget bort mot Sam Johnson. Rapti. Snabbt in med bollen igen. Och visst är det Djurgården som har mer utav anfallsspelet, men det går fortsatt ganska så långsamt. Det blir inte till några jätteklara chanser. Ja, men de är ju ganska så väl rustade där inne för inlägg. Både Marcus Torbjörnsson och Marcus Nilsson. Resliga mittbackar och duktig i huvudspelet. Så jag tror det behöver vara vassare kvalitet kanske. Att inläggen emellanåt kommer lite grann närmare. Eller att man också testar och sätter lite grann snett inåt bakåt. För så här långt har de bägge Marcusarna dominerat. Och Djurgårdens forward när det handlar om luftspelet. Eriksson till Hovda. Den är bra. Den där är inte dum alls. David Elm. Mm. Bra löst här lite grann inlägg som kommer på instinkt mer än 2-3 touch och hålla reda på och se verkligen vad som finns där inne. David Elm är där, Emil Bergström lika så. Och trycker lite grann på Elm så man kanske inte får riktigt den perfekta precisionen. Vi ser att Hovda lyfter aldrig blicken där egentligen innan han sätter in bollen. Han vet att Victor Elm, förlåt, David Elm kommer att vara där. Han ska finnas där helt enkelt. Mm. Nouri. Eriksson i den där duellen. Eriksson ganska nöjd med ett inkast. Så Per Eriksson då med sina långa inkast. Berntsen. Mushekvi sätter full fart. Och man kan väl säga att han hade betydligt bättre fart på benen än både Torbjörnsson och Nilsson. Jasha Mushekvi. Karlström. Och Björkström. Höje med högerfoten. Ja,
Karlström blir av med bollen och då kan Kalmar komma i en minikontring, ring. Så är det ett svårt nummer Per Eriksson försöker sig på. Elm. Ring. Och det här är riktigt fint ifrån Kalmar. Agardius offside dock. Matchen mot Åtvidaberg där Kalmar vände ganska starkt 0-1 till 2-1 så var Agardius och Ring väldigt aktiva längs den här vänsterkanten och låg bakom en hel del av Kalmars och Peter Svärds farligheter då. Johnson fram och stör. Då vinner Djurgården bollen högt med Rabti. Till Björkström. Och här inne. Sam Johnson hoppar över bollen. Mushekvi! 1-0 Djurgården. Eller är det snällt att säga att han hoppar över bollen? Han kanske bränner den, Sam Johnson. Men Mushekvi på plats och stöter in 1-0. Hans andra mål för säsongen, 1-0 Djurgården. Det är Tim Björkström som tar sig fram längs kanten på ett bra sätt. Inlägget kommer, det är inte upp i luften. Det kanske var det som var grejen, att inte slå den för nick utan sätta den längs marken mer eller mindre. Sam Johnson vill nog väldigt gärna skarva den där i mål på egen hand, men när inte det numret lyckas så finns Mushekvi där bakom och styr in det där. Ja, det är lika bra för Djurgården att Sam Johnson missar, för det var egentligen ett svårare avslut än det som Mushekvi sen får ta med sig in i mål. Succéinhopp för Zimbabwean Yasha Mushekvi. Och då vaknar Djurgårdspubliken till. Det har ju varit en tuff start för Djurgården. Svåra motstånd i de två första omgångarna. Och så då nykomlingen Hammarby med deras succéstart i ett derby. De två närmaste omgångarna som möter Djurgården på bortaplan. GIF Sundsvall nästa helg. Och sen Falkenberg hemma. Kalmar och sin sida. De möter Häcken hemma i nästa match. Skottläget Tobias Eriksson. Colley. Det blir block där. Det skottet var på väg mot mål. Ja, det är lite grann blockarnas år verkar det vara för Djurgårdens del. För det var, jag vet inte om det var Hovda som sköt eller vem det nu var. Men det var bra riktning. Tobias Eriksson kanske var dessutom. Här tittar vi på målet igen ifrån Mushekvi. Mrapti som vänder runt. Björkström som slår inlägget direkt. Johnson som missar. Mushekvi som träffar. Ja, det där var förlösande för Pelle Olsson. Titta, han andas ut så där. Det här sätter ju lite krav på Kalmar nu att... lyfta upp och komma med lite anfallsspel. Det har inte varit särskilt mycket av det för Kalmars del, och särskilt då inte den andra halvleken. Nu finns det ju dessutom en hel del anfallare på planen. Per Eriksson, David Elm, Viktor Elm. Mrapti till Berntsen. Arvidsson får sig en ordentlig körare utav Emi Nouri. Och Arvidsson är upprörd på Nouri som ju har ett minst sagt hett temperament. Och Nouri kommer att bli varnad och det ska han ju ha, det gula kortet. Han är väldigt sen in i tacklingen. Sen är Arvidsson framme och... Jag tycker Emi Nouri får ta och hålla sig i skinnet här lite grann, för han är farligt ute. Han är väldigt sen in i den tacklingen. Det gula kortet syns lång, lång, lång väg. När man har begått den tacklingen. Här har vi det. Sen in är han.
då är det inte läge att sen tuppfäktas med Arvidsson efteråt. Det är en sak om Arvidsson jagar i kapp Nori för att ställa en fråga, varför kommer du med den kapningen? Men jag tycker Emi Nori ska försöka coola ner sig lite grann nu. Mm. Djurgården på ny frispark. Den här gången är det Torbjörnsson som är för tuff i ryggen på Moshekvi. Nästan en boll som Torbjörnsson får gå på strån den där näsan. Där. Den kommer nog in i baknacken på Moshekvi. Moshekvi som får ont. Ja. Det måste vara i situationen efteråt. Där. Ja. Det är svårt att gå igenom motståndare. Och om Glenn Nyberg ser att Torbjörnsson blöder så kommer han beordra honom att gå av planen. Då blir Kalmar en kort här. Intressant frisparksläge, inte minst med tanke på både vad Arvidsson har gjort från det där avståndet. Men även Kevin Walker i Sundsvalls tröja tidigare och även under säsongen här. Mm. Torbjörnsson kvar på planen. Trots blodvitet. Walker. Eller Arvidsson. Walker i muren. Arvidsson här istället. Och Björkström in med bollen mot Ole Söderberg. Att ställa sina längsta i muren där det är som farligast för att slå bollen över. Men dessutom muren hoppar lite grann så fyller den sin fulla funktion. Du har 2x11 mot Tobias Eriksson och någon till där. Alla Obda. Av längre modell. Ja, det ska till en väldigt bra frispark för att det där ska gå offside för Sam Johnson med en meter åtminstone. Ja, men man gör jobbet lite svårare för frisparksskytten i det läget då. Det går att lägga bollen under muren. Och där Ronaldinho-sättet. Mm. Ring. David Elmin med den här bollen mot Per Eriksson. Och så nära Tobias Eriksson. Kommer fram på den. Nori. Bra inlägg. Höje. Tappar bollen. Kolli undan. Och får städa upp bakom norske målvakten. Sam Johnson. Försöker trycka undan Marcus Nilsson. Genast ett mycket mer aktivt Kalmar. Och inte minst när man kommer till inläggslägen och fyller på med Per Eriksson, Hovda. Och dessutom 2x11. Då får Djurgårdsförsvaret verkligen någonting att jobba med. De har 5,5 minut kvar utav ordinarie tid att jobba på nu, Kalmar. Karlström med en fin boll. Torbjörnsson i vägen. Nu ser det byte i Djurgården. Nej, det byter Kalmar allra först, ska vi säga. Det här är läget också som Höje hade lite problem med. Jag tror det kommer i nästa skede, va? Mm. Är inte det. Det här är från Nori. Kolli gör en viktig insats där. Men alltså med Marcus Antonsson. Nyförvärvet från Halmstad. Och dessutom Stefan Karlsson in i spel. Jonathan Ring gick ut för Kalmar. Och ut också med Keri Numrabti. Antonsson hade ju en vansinnig säsong för Halmstad förra säsongen. 21 första omgångarna. Va? 21 första omgångarna, inte ett mål. Just det. Sex sista matcherna, då vräkte han ju. Just det. Till och med de fem sista gjorde han 6 mål på.
Björkström lägger in en låg boll rakt på Kalmar spelare och då kan smålänningarna ta sig framåt. Nej, ändå inte. Inkast bara. Pelle Olsson väljer att täta till lite extra på den här Kalmars vänstersida där Ring respektive Agardius har varit duktig tidigare i varje fall. Mm. Antonsson. Och här ute massor utav yta för Emil Nouri. Och många Kalmar-spelare i mitten. Nouri, bollen långt ifrån sig, kommer ändå förbi. Och tappar en gånger två. Slarvigt utav Nouri, ett bra läge. Och så Sam Johnson i löpduell med Nilsson. Mm, tröjdragning. Ingen signal ifrån Nyberg. Antonsson tar med sig den där bollen jätteelegant. Marcus Antonsson. En strålande mottagning från Antonsson. Avslutet inte lika vasst. Delikat värre. Söderberg nu långt, långt uppe. Och halva sin egen plan, halva. Och Kalmar ska försöka få till framförallt inläggslägen tror jag, för nu finns det väldigt många som kan gå på de där inläggen. Med Antonsson också istället för Ring. Mm. En frispark på offensiv plan halva för Kalmar är nog högt upp på önskelistan för Peter Svärd. Det här kanske räcker. Ja, inkast. Nej, frispark. Ja, där. Det blir en frispark. Och mycket riktigt. Hög boll. Som droppar ner. Och vilket avslut! Så nära är David Elm och kunna kvittera. Det där är bara decimetern utanför. Höje helt borta på den. Jag tycker han gör helt rätt i varje fall, så nyper till direkt. Medan Höje har liksom en sidledsförflyttning på väg åt ena hållet. Jättesvårt att komma tillbaka. Hade det där skottet gått 2 decimeter till höger så hade inte Höje haft någonting att göra på det. Riktigt farligt läge för Kalmar. Den första gången som de hotar på riktigt allvar. Mm. När de väl får tag i bollen så blir deras offensiv nu som man är uppställda där ute på planen rätt vild. Det är nästan som man har 4 forwards emellanåt när Viktor Elm kommer från sin yttermittfältsposition nu. Och så övriga gänget då. Berntsen vinner den där bollen och då blir det läge för Sam Johnson som håller i bollen. Jag vet inte om han funderade på om han skulle passa till Moshevki. Moshevki var i ett bättre läge där inne. Sam Johnson ganska sugen på att göra ett mål själv. Karlström. Dras. I ryggen och så Elmo och Karlström. I rejäl fight. Och vad blir det av det här ifrån Glenn Nyberg? Mm. Viktor Elm. Upp i rygg på Karlström. Och sen ser det ut som att det utbyts åtminstone ett par hårdare knuffar. Ja, det där är ju tröjdragningar gånger två. Och så Karlström som puttar undan Elm här. Ja, det är ett slag från Karlström först. Och sen ingenting ifrån Elm egentligen. Det var Karlström som stod för det där. För den främsta reaktionen. Jag undrar om det som Karlström reagerar för är när Elm trycker ner honom runt kring halstrakterna där och fäktar tillbaka på ett sätt som inte alltid är så välkommet på en fotbollsplan. Nej. Nyberg löser det genom att inte visa något kort åt ändra håll. Utan bara skilja stridstupparna åt. Och då lugnade det ner sig ganska fort både på plan och på läktarna i alla fall. Arvidsson. 3 djurgårdare där inne. Här. Moshekvi i stolpen.
Berntsen och Arvidsson. Daniel Berntsen och Arvidsson springer åt eget mål. Långt ner, ända till höjer. Och Morsik, vi har ju kommit in och varit väldigt aktiv. Offside för Johnson. Ja, det är ett vasst avslut tycker jag. Tar emot och mer eller mindre vänder och drar till på ett och samma bräde. Ett jättefin forward-traktion. Och då är det dags för Kalmar att lassa upp det man har. Halva tilläggstiden. Snart spelad. 2 av 4 minuter och Djurgården bara slår undan och kan kontra också. Jätteläge för Berntsen om man är lite lugn med bollen där. Rör 3-1 mer eller mindre djurgårdare. Kalmar slänger upp allt vad de har. Bergström tar undan bollen. Går den till hörna? Ja, den gör faktiskt det. Och då kommer Ole Söderberg också upp för Kalmar. Det är ju en rejält lång målvakt. Och nu det här blir någonting är det en dramatisk avslutning på den här matchen. Djurgården på väg mot sin första 3-poängare. Eller ska Kalmar få med sig en poäng? Hörnan kommer in undan utav Djurgårdsförsvaret. Nouri lyfter högt. Skottläge. Höje. Ja, det blev inget riktigt tungt avslut. Jag har ganska bra koll på den där, även om det är hyfsat placerat. Och klockan tickar upp på 93 minuter av 94. Minst 94 är det. Och Kalmar bör kunna hinna med en attack till. Stefan Karlsson ser till att inkastet i Djurgårdens. Söderberg vill ha upp hela Kalmarlaget. Bollen får studsa. Vart tar den vägen? Undan utav Djurgården. Berntsen. Slår en lite vansklig passning. Då kan det komma ett sista läge för Kalmar. Alltså halkar Nouri. Morsekvi. Berntsen. Johnson utanför. Daniel Berntsen. Till Sam Johnson. Försöker avsluta mot Söderberg. Ska Kalmar hinna ett litet anfall till? Bergström tar undan för Djurgården. Elm. Matchen är slut. Djurgården besegrar Kalmar med 1-0. Och det blev till slut riktigt dramatiskt på Tele2 Arena. Niasha Moshekvi, där är matchvinnaren för Djurgården. Inhoppare och stor matchhjälte. Och så är Nouri fram och rycker Berntsen i håret. Assisterande domare får komma in och skilja dem åt. Berntsen signalerar ganska tydligt mot Nouri där. Ja, de har flyttat på både Berntsen och Nouri. Irriterat efter slutsignalen. Kalmar FF förlorar på sin bortaresa. Och kändes som de aldrig riktigt gav sig själva chansen. Kan du hålla med om det? Jag tycker i andra halvlek så blir Kalmar inledningsvis väldigt passiva. Man blir tillbaka tryckta väldigt långt. Mycket tack vare tror jag att man gick över på ett femman av mittfält. Fick bara en forward kvar och med det där trycket på sig så fick till slut Djurgården utdelning. Tittar vi över hela matchen, inga större skillnader tycker jag egentligen. Den lilla oflytt som Djurgården har haft i tidigare matcher tycker jag man får med sig i den här matchen. Vi lyssnar med Pelle Olsson om kommentarer här efter matchen. Först och främst, grattis Pelle. Tack så mycket. Varför vinner ni, tycker du? Ja, vi hade de berömda marginalerna på vår sida. Sen fick vi till ett djupt genombrott och inlägg som blev som vi hade tänkt oss. Annars såklart att deras målkänns i första halvlek som Jesper Arvidssons tackling där är ju... Där kan man snacka om marginaler och fantastisk bragdinsats av Jesper. Mm. Vad säger du om er insats i den här matchen? Ja, lite blandad. Jag tycker att vi börjar bra. Men vi får ingen sting i det hela. Vi får en period där det känns lite nervösa i mitten på första. Framförallt efter den här målchansen som var stor.
Och då har vi en sämre period där vi spelat väldigt mycket bakåt i laget och vi blir mycket felvända. Sen börjar vi bra andra tycker jag och tar ett rejält grepp och den, jag får säga att målet kommer ut av den goda perioden som det blir pricken över hit i den perioden. Så får vi jobba hårt och de är ju otroligt jobbiga i luftspelet så att det är klart att vi får kämpa hårt hela vägen in. Pelle, vad tror du det är som beror på att man just väljer att ta bollen lite väl mycket tillbaka istället för framåt? Ja, det kan man fråga sig. Det är väl en slags osäkerhet som kanske kommer som en följd av att vi inte har vunnit någon match innan. Jag hoppas att det här var det som kan få oss att släppa ner axlarna lite grann och spela lite mer avslappnat. Och vi visar ju att vi kan under vår bästa period i andra halvlek att vi har det. Trots att ganska många nya spelare så tycker jag att spelet, intentionerna finns där i alla fall. Tack så mycket Pelle och grattis till segern igen. Tack. Vi kommer alldeles strax också ha Kalmar-tränaren Peter Svärd med oss medan Djurgårdslaget firar med hemmasupportrarna. Därmed Djurgården upp på 4 poäng efter 4 matcher. Precis samma som Kalmar har från någon Kalmar 0 i denna match. Peter Svärd, varför gick det inte för er idag? Dålig kvalitet i vårt passningsspel. Väldigt mycket bollförluster, onödigt tycker jag, där vi inte riktigt behärskade spelet i det tempot som vi hade behövt göra. Varför skapar ni inte målchanser? Om man läser namn för namn har ni väldigt många duktiga anfallsspelare, särskilt i slutet av matchen. Ja, men det var väl det som jag sa från början, vi kommer inte upp i planen för att vi har bort bollen alldeles för tidigt i vår speluppbyggnad. Djurgården vinner tillbaka när vi får kontringar mot oss, så vi får för korta anfall. Det kändes som att när ni kom ut i andra halvlek att ni nästan gjorde det med ett femmanna mittfält och att ni hamnade väldigt lågt stundtals. Vad kände du själv? Ja, alltså det så blev ju bilden och det var inte alls tanken utan vi skulle försöka låsa dem och att Colli skulle få ta upp bollen för mycket men, eller mer än vad han gjorde i första halvlek och därifrån då kunna sätta vårt pressspel lite grann bättre. Men vi tappade ju det direkt inledningsvis och därför gjorde vi också de här växlingarna vi fick in. Per till slut som forward, det var ju den fasen som vi hade våra bästa möjligheter och anfallsmässigt också när vi gick upp med 2 forwardspelare och tyvärr kom ju deras mål där också. Efter seger senast så är det tillbaka på ruta 1 nu känner du eller tar du ändå med dig någonting spelmässigt härifrån? Hela tiden är det en process, det är givetvis att vi inte är nöjda med vår prestation idag. Över 90 minuter och både försvarsmässigt och anfallsmässigt måste förbättra oss. Tack så mycket Peter. Lycka Tack. Till i nästa match som alltså för Kalmar FFs del är hemma mot Häcken nästa söndag. Djurgården möter GIF Sundsvall på bortaplan i nästa omgång. Det var nog en ganska viktig seger för Djurgården här. De firar rejält. Det är inte bara 3 poäng. Nej, jag tror emellanåt kan det vara sådär så att det lag som segern är viktigast för emellanåt har lite extra motivation, lite extra drivkraft än hemmapublik och hemmaplan i det här fallet också som jag tror är det som gör att marginalerna tippar över för Djurgården i den här matchen. Mm. Vi tittar på alla höjdpunkterna då ifrån mötet Djurgården-Kalmar och från den första halvleken. Återigen den här makalösa brytningen som det blir till slut på Jonathan Rings helt öppna läge efter det att Höje slarvat Jesper Arvidsson med tacklingen som den vinner väl årets tackling redan nu, ska vi säga det? Jag skulle vilja säga att den gjorde han mot Hammarby och här upprepar han någonting liknande. Den är svettig i varje fall och den är på sätt och vis tror jag faktiskt matchavgörande också. Karlström bryter ett uppspel och Sam Johnson avslutar med en tåpaj precis utanför. Karlström som jag tycker matchen igenom gör en väldigt fin insats på centralt mittfält. Sam Johnson lurig tåpaj inte långt ifrån att gå in. Och så här med Rapti till Kevin Walker som avlossar ett lurigt skott. Olle Söderberg inte helt med på var den hamnar. Nej, det här är den här perioden som jag tror Per Olsson menar som är Djurgårdens bästa. Livligt, energiskt och löpvilligt var det då. Tobias Eriksson fram med bollen till Per Eriksson. Arvidsson liggande efter den där närkampen och avslutet från Per Eriksson. Det är riktigt lurigt. Höje. Viftar till. Ja, Höje är nästan på väg åt andra hållet och måste tillbaka med en armen och för att rädda Per Erikssons skott. Mera Kalmar här. Och inlägget
ifrån Hovda. Inläggsspel generellt sett kommer att vara någonting som Kalmar skapar mycket målchanser genom den här allsvenska säsongen. Jag såg det mot Åtvidaberg, sett det idag, och så kommer det säkert bli fortsättningsvis också. Rapti vänder runt till Björkström. Johnson missar bollen. Mushakvi. Ja, när det hade handlat om Djurgårdsinlägg som kom i huvudhöjd så dominerade de två Marcus Torbjörnsson och Nilsson där inne. När den kom in längs marken så var det Djurgårdsmål. Johnson når inte riktigt bollen. Mushakvi däremot springer in med bollen. Och så här Jesper Arvidssons inspel. Mushakvi, mottagning, skott. Insida stolpen. Det där är en god aktion utav Mushakvi. Ja, läckert tycker jag. Mottagning, pang, vända och dra. Gillar hela den aktionen. Värt ett bättre öde brukar man väl säga. Mm. Djurgården fick alltså fyra. Här har ni avslutstatistik och övrigt. Ganska så jämnt genom matchen vad det gäller de siffrorna. Men Djurgården något mer bollförande kanske. Och Kalmar som jag inte tycker kom upp i nivå i den här matchen. Inte vad man förväntar sig. Nej, men jag kan hålla med om att de lämnade över en hel del av initiativet till Djurgården. Och liksom sa, vi kommer att spela ett samlat försvarsspel. Vi kommer att låta er blotta er, och när ni blottar er så ska vi se till att dra nytta av det. Nu blev det aldrig att de tillfällena dök upp lite grann. Så att, de lät Djurgården föra den här matchen mer än vad jag tror att Peter Svärd hade velat i efterhand. Då tittar vi till omgången och tabellen. Djurgården därmed alltså upp på 4 poäng. Ni har de övriga matcherna här. Titta, lördag, söndag, måndag, tisdag, allsvensk fotboll alla dagar. Det är fint där. Det är fint det. I tabellen därmed också Stockholmslaget upp några platser upp på 9:e. Men ni ser det är många lag i en ung tabell som har 4 poäng. Det är ju så jämnt, så jämnt, så jämnt så. Ingen fullpoängare än så länge. Däremot 2 stycken nollor, dessa för Åtvid och HBK. I nästa omgång ser det ut så här för Djurgårdens del, alltså borta mot GIF Sundsvall, detta nästa söndag. Och samma dag tar Kalmar emot Häcken. Den stora matchen i den omgången är väl IFK Göteborg-Helsingborg. Intressant match som spelas måndagen den 27 april. Men som sagt, det är mycket fotboll den här helgen att se fram emot. Ni kan slå på C-more vilken dag som helst de kommande 4 dagarna, så kommer det vara allsvensk fotboll där, och det är vi väldigt glada för. Nu ska vi väl in och värma oss tycker jag. Vad kallt då. Det kan vara på tiden. Ja, det var riktigt. Jo, det var riktigt. Jag droppar. Det gör det. Det är bra. Vi hörs helgen här. Ha det så fint så länge och fortsatt trevlig fredag kväll. Hej. Hej. Psykologisk thriller med Halle Berry. 911, where's your emergency? I'm in the trunk, I'm like in the trunk, please. No, it's not. Jordan, there's no location. Why can't you just trace? I want you to fight, okay? Now can you do that, sweetheart? We are gonna find you. Do it, get me up, I need you. Last warning. Do not hurt that little girl. Premiär 8 maj på C-more, C-more.se och i våra appar. Falkenbergs idrottsplats är redo. Det är allsvensk fotboll i 3:e omgången. Örebro på besök. Har en del supportrar med sig också. Hasse Eklund och hans Falkenberg.